första stopp och avstigning för dig som ska flyga från terminal 2, 3 och 4. Vi fortsätter sedan till terminal 5. Vänligen använd våra hissar om du har mycket bagage. Vi önskar dig en fortsatt trevlig resa. The next station is our first stop for passengers departing from terminal 2, 3 and 4. We will then continue to terminal 5. Please use the lifts if you have a lot of luggage. We wish you a pleasant onward journey. Terminal 2, 3 och 4. Terminal 2, 3 and 4. The next station is Terminal 5, our final stop. Please